Steak and kidney pie på burk. England levererar. Nu är det dags för lunch. Den här köpte alltså vi i England när vi var där. Det ska alltså vara steak and kidney. Microwave in 90 seconds står det. Alltså är det meningen att man ska mikra den här. Passar mitt uppdrag perfekt. Och det här ska då representera vad som ska finnas i. Och jag tänker att ja, det är ju kattmat direkt faktiskt. Blötmat helt enkelt. Det var egentligen den här som startade hela det här projektet. För att jag köpte en sån här och så tänkte vi att alltså det är synd om jag ska öppna den här och äta den själv. Och så är det ingen som får se det här tragiska. Så vi tänker att vi filmar det. Den här har jag varit ganska rädd för ganska länge. Men jag tycker att det är en väldigt fin liten burk. Och det känns som att de verkligen vet vad de gör, de här engelsmännen. Det här är ett märke som har ganska många slags pajer. Och folk verkar tycka att det är nice. Jag vet inte fan. Jag har faktiskt aldrig ätit en sån här paj förut överhuvudtaget. Alltså jag åt en steak, en mushroom pie i England. Och det var det närmaste jag kommer till något sånt här. Och framförallt inte har jag ätit en från en burk. Så det blir ju sjukt spännande. Open using the ring pull and remove lid. Tack för hjälpen för det. I 90 sekunder, turn upside down onto a microwavable plate and cook on full power for 90 seconds. Enjoy! Leave to stand for 30 seconds, carefully remove bowl and tuck in! Beef 14%, pork kidneys 11%, stabilizer, santangummi, det är alltid fint. Wheat flour, spice, tomato paste, barley, det är inget konstigt hittills. Men jag tror ändå att engelsmännen vet vad de gör. Men jag orkar inte ens. Every effort is made to remove all bones, some may remain. Grattis till mig. Nu tar vi och öppnar här. Ah! Vad är det som rinner ut? Jaha. Ja du. Hundmat är det som det luktar. Eller det luktar sån här blöt kattmat. Faktiskt. Det är extremt oroväckande att det rinner ut sig gunk ifrån den. Nu då? Hallå? Hur gör jag? Släpp ut min paj! Släpp ut! Men vad fan? Det har blivit en smiley-gubbe. Hur blir jag av med pajen? Åh nej, jag fick inte ut den ur kartongen. Det blir ingen mer avsnitt idag. Och det kommer ut massa gegg nu. Är det här min paj? Åh, oh, här kommer själva pajen. Då får jag bygga... Ja, jag får bygga ihop den. Tada! Nu har jag lagat den här pajen, så nu är det bara att mikra. Mikrad och klar. Ja, det här ser ju... Det ser inte så gott ut. Jag trodde att jag skulle få en hel paj och inte ett slask. Och sen pajen vid sidan av. Åh nej, det går knappt att komma igenom den. Så. Åh. Mm. Prova lite sånt här först kanske. Smakar väldigt järnigt. Det kan bero på att det är njure i. Vi tar lite med pajen också. För det är ju en paj jag har köpt. Jag har inte köpt blöt mat liksom. Det vore ju pinsamt. Åh, nej. Åh, det smakar bara blöt. Mjölgegga. Och så är det ett fettlager här som håller på att separera ifrån resten av käket. Men jag är optimistisk, vi tar en till tugga. Alltså det är väldigt, väldigt, väldigt slämmigt är det. Den här pajen är bara värdelös. Den torraste pajdegen som någonsin har gjorts. Samtidigt som den är jätteblöt och det här gegg... Alltså det... Om jag döpte om den här videon till höhö Patrik äter kattmat, då skulle ni fan tro mig för det här... Och det är så slämmigt. Slämm. Och det här är bara en... Det här är bara ett slämm. Alltså det är bara ett gegg. Alltså jag vet inte ens vad det är. Det ser ut som att det ska vara någon slags gravy. Jag tror att det här är liksom så här beef fat. Nej, det här får katten faktiskt. Charger! Du, titta på det här. Det här gunkelimunket ser lite grann ut som det som du brukar äta. Ta och lukta lite. Här får betyget 8 av 10 sorger. Jag kunde inte äta upp det. Och jag har kunnat äta upp alla andra tidigare grejerna. Men det här kan, det är bara slem. Jag fattar inte hur någon kan köpa det här och tänka att det här är nice. Alltså jag förstår inte. Jag fattar verkligen inte.
Degen är bara blöt, geggig, bla. Och köttet är knappt kött. Och så är det fett klumpar som ligger och dallrar här och var. Ja, för helvete, du kan inte äta upp det där. Nu, nej. No. Nej. England. Skärp er.